Klockan är 3:26 på natten. What? Oh my god, hur ser mitt ansikte ut? What? Ja, jag är jätteung i alla fall. Jag måste gå och kolla ifall att det finns en snacks. Just det, vi har ingen snacks hemma, så jag måste gå till affären. Och det är mörkt ut. Där har vi en person vid någon stånd. Vänta, är det lemonadstånd kanske? Okej, men då ska vi gå ut här under. Och jag tror att typ så här, att om man börjar spela det här, då får man en annan ending. Och om man gör, ja, men saker man interagerar med, typ så här hunger och sånt, så får man andra ending. Så jag tänker så här, vi ska ha ett mål framför oss som vi ska göra. Och det är att gå till affären. Och that's it liksom. Vi kan kolla här och först och se ifall att det finns någonting här. Okej, här är vi nå. Bro is about to vent. Nej tack, vi ska gå till affären här. Då ska vi se. Här är vi drink. Är det här? Oh my god, det är våra föräldrar. Okej, vänta, kan vi hoppa upp här och... Hallå? Hallå, vaknar ni? Hallå, baba. Kan jag hoppa på dig? Okej, du vaknar inte. Du verkar sova djupt. Jag tror du också verkar sova djupt. Boom. Så, och så ska vi nu gå ut till affären. Det är vantskillen här som dörren. Jep, precis. Och så stänger vi så sakta. Då åker en bil. Ja, vi måste vara försiktiga här. Alltså, vi väntar och så går vi nu över. Här är vi en pigg också. Kan vi interagera? Ja, ah, grab toy. Vi följer efter vägen här, rakt fram mot affären. Samman UFO, nä, tack. Men är det här en, oh my god. Farmor, tjenare. Jag har gjort kakor åt dig. Nice kakor i alla fall, yes. Oh, det är min lilla syster, och Jonar. Tror du blev gitad till rymden? Vad har vi missat för någonting, hörde? Va? Nej, det hände inte, men jag är glad att du är okej. Hidden family ending. Okej, men nu ska vi gå tillbaka. Och jag tror jag vet kanske vart vi ska gå. Kanske kan vara genom här. Nej, inte där då. Vi har ju fler vägar här. Just det, affären kanske finns någonstans. Vänta, är det här affären? Välkommen till affär. Ja, vi ska gå över här snabbt i alla fall. Så att det inte kommer någon bil liksom. Så går vi in här. Okej, nice. Här har vi det, let's go. Nu så är det dags att läsa om dagens kommentar som kommer från Malin som skriver, jag gillar dina videos. Tack så jättemycket Malin, det uppskattas jättemycket. Jag blir superglad att höra att du tycker om mina videos. Men vill ni också bli dagens kommentar, glöm inte då bort att skriva någonting i kommentarsfältet på senaste videon här, så kanske ni blir det till nästa video. Vi gör allting vi kan behöva, Oreos, vi har Cola, vi har Oreos, Mountain Dew, Oreos, mycket Oreos känner jag. Vänta, vad kunde vi interagera med här? Eat candy. Då ska vi se här, har vi något snacks som vi kan plocka upp? Här har vi snacks. Antar du att vi ska äta det kanske? Så, go get snack it store, nice. Och nu ska vi hem och sova. En bank här, en lekplats och en van. Och, alltså det finns mycket saker vi kan göra, men först och främst så ska vi gå och sova. Du. Oh, bil där, okej. Se upp. Och ingen fällde här kanske. Nej, okej. Jag vågar inte stänga dörren, utan vi går bara raka vägen in i vårt rum så och lägger oss och sover. Så där, och nu är vi i ett parallellt universum för att vi ska prova på vad som hade kunnat hända om vi inte gick raka vägen till affären. Vi fick ju ett smakprov på vad som hände första gången när vi gick till farmor. Vad i hela friden är det här för någonting? Det är en fisk som... Och den måste vi kolla ifall att den är okej och sånt. Men okej, här. Put on swimming suit. Okej, nice. Öppnar vi upp. Öppnar upp här. Det här har vi bara badat. Vänta, kan vi bada här? Vi kan bada. Simma, woo. Och vad är det här då? Bisas, oh nej, just det, är många sakerna. Om vi klickar här då, vad händer? Kommer det komma upp någon? Vänta, vent ending. You vented and became sus. Okay, då ska vi se, vad fanns det? Dit fanns det ingenting, men vi såg lite spännande saker här. Exempelvis en bank såg vi. Kan vi typ råna den eller något? Såg även en till sak. Det var ju en crack. Precis, en crack här. Det är lite spännande. Finns det några hemligheter här? Måste det finnas typ i något sånt där spel? Det är öppet och så. Vad kan vi... Lite broschyrer har vi här. En fire extinguisher. Sen kan vi gå hit och sen hit. Och sen, vänta, kan vi öppna upp bankvalvet? Det är inte en sån person här. Okej, då öppnar vi i alla fall. 3, 2, 1, 0. Boom! Vem är du? Okej, hörrni, jag tror... vänta, vart kommer han ifrån ens? Rob branding, what? Du, vi ska gå ut igen, men vi tar med oss lite chokladmjölk. Okej, chocolate milk ending. Nu hade jag tänkt att vi ska gå hit bort och kolla vid limonadståndet. Oh my god, det där var nära att vi blev på. Alltså, den här vägen, alltså, hur du kollar för, alltså. Ett glas limonad, tack. Limonad ending, yeah. Jag ska bara kolla snabbt vad det här är frågan om här borta. Vad är det här för någonting? Hallå? Alltså, kan du... vi kan gå här. Det verkar inte vara någonting vi kan göra. Vi kan vara i en sån här
badring. Ja, vi fastnar nu hörni. Vi kan dock ta och kalla in ett UFO. Samma en UFO. Yes, så det är boom. Och oj, vad är som händer? UFO-ending. Oh my god, aliens are real. Och vad händer om vi tar och sover på en soffa? Ja, så jag känner mig lite lat. Jag tror nog att jag skippar att köpa snacks. Lazy ending. Jo, tack så mycket för att ni tittat på dagens video. Sån här spel är så sjukt roligt att spela. Så vill ni se mer, glöm då bort att gilla videon och kommentera även prenumerera och allt sådär. Men inte med det så säger jag hejdå.